Och här på Cirkus i Stockholm så finns det tusentals frivilliga testpiloter. Ole, dole, dock! Blundar och sover sött. Vem bryr sig om ett par trasiga skor när man är gammal och trött? Shit, vad du är duktig! Du är grym, du har allt. En röst som jag skulle kunna höra en mil iväg. Jag verkligen diggar dig. Mycket bra jobbat. Ja. Du är ruggigt välförtjänt av den här. Like a boss! What did I be, yeah? Yeah, yeah. Whoa, whoa, oh, yeah. Shoot-a-do-up. Jag blir så jäkla upprörd om jag ska vara helt ärlig. Du kommer till ett underhållningsprogram som många ungdomar tittar på, barn om man säger så. Tycker du det är smakfullt att komma in och sjunga en sån här låt? För mig är det bara en förelämpning mot mitt intellekt. Jag tycker det är skitdålig, jag tycker det är jävligt osmaklig ut härifrån. Tjena. Get away from the door. Nigga. Oj, är du gladaste killen i branschen? Jag är en glad kille, ja. Gay! Vad heter du? Jag heter Olle Hammar. Ja, varsågod. Birds flying high, you know what I mean. Sun in the sky, you know what I mean. Du slaktar just en av mina favoritlåtar. Du kan inte sjunga, du sätter inte en enda ton. Det sticker hit och dit. Du har ingen sångröst, du kan inte sjunga. Ja, nej, så att det blir ett rungande nej, tror jag var så. Ja, det blir ett rungande nej. Tack. Shake that thing, miss. Can I shake that thing? I have to let go. I would like to believe you right. And if I told you, would you go there tonight? Vi måste rösta. Men jag tror ändå att du kan göra bra ifrån dig, så att du får mitt ja. Jag håller inte med Alexander. Du får ett solklart ja. Ja, jag är ledsen med det där lapptrollet på väg till lekparken när det enda jag tänker på. Det blir ett solklart nej för min del. Jag säger ja. Not. Stop hating one another. Why can't we all get along? Jag vill inte höra en ton till. Men du har ju ingen sångröst. Du går ju inte in här och erövrar oss med någon karisma. Du har ingen sexighet. Du har ju ingenting. Fuck you, bro! I cannot believe this! What the fuck, dude? What the fuck was that? God! 'Cause you look so sexy, you look so fine. And my dick is a dynamite. Lick it a little and I'll explode in your mouth. I'll tell you it's group sex. Stick it in every hole. Ja! Fy fan vad bra! Vad grym, vilken jävla presence! Du har skrivit en hit, titta, låt! Du har skrivit en hit, titta, det är världens jävla hit, jag ryser på mina ben! Perfekt, du vet, och så när du kompar, sätter du kompar på. Du kommer in och bara visar vad skåpet ska stå, ingen snack. Din röst är ju enormt ball. Jag älskar såna här röster man sätter på radion, så vet man exakt vem det är som sjunger, och det har du. Jag har haft förmånen för att jobba med några av de bästa låtskrivarna i världen. Och du är suverän, jag har gåshud. Jag också. Och jag är inte lätt att imponera på. Det ska du veta. Finns inget att klaga på. Absolut ingenting. Good biljett, good biljett, good biljett, good biljett, good biljett. Du kan sjunga. Tack. Du kan spela gitarr. Ja. Jo, det kan du. Du har ett problem. Du är väldigt ful. Jag vet. Ja. Det hör jag ofta. This time for Africa. Vad jobbar du med förresten? Jag kör dumpe. Och vad ska du sjunga för oss här idag? Lasse Stefans, du försvann som en vind. Varsågod. Dina händer och din mun som rörde mot min kind. Bagge? Ja. Absolut. Ja. Kom och hämta din guldbiljett här nu.
det största jaet idag. Ja! Och från mig så får du ett sjuhelsiket solklart nej. Jobbigt va? Come! Just be true to who you are. Who you are. Robin. Yes. Vet du vad? När man har suttit så länge som vi har gjort och det kommer in någon som suger så fett, förlåt att jag uttrycker mig så, men det gjorde du verkligen. Då blir man bara förbannad att man sitter här och slösar sin tid. Där är dörren, gå. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! I know I'm fucking fat! But you think I'm a fucking asshole? I gotta go. Vad fan var det där för någonting där? Fuck you! I'm pissed! I am fucking pissed! Gay! Jag är en liten fjärilslarv som legat och förpuppat mig. Vilken avslutning på dagen. Ja. Du har en röst, du har full kontroll. Klart ja. Jag säger självklart ja. Ja. Utan den minsta tvekan, ja. Succé. Jag måste säga att det var bland det häftigaste jag sett. Vilken jag bara... röst, det var nog den rösten. Bästa sen jag har satt mig i Idoljuryn, kan jag säga. För mig, det här momentet var det bästa som jag har varit med om under hela den perioden jag varit här.